Hejsan allihopa! Välkomna tillbaka till en ny video. Om ni undrar varför jag keps på mig, det är för att jag har fett hår. Ni vill inte se det feta håret. Nej, så därför har jag på mig kepsen. Är det här en känslig konst? Jag har den inomhus hemma. Men idag så ska jag visa vad jag har tagit hem. Mina mattesaker jag har haft genom åren på Kungsmat. Här är mattemappen som jag visat i en video. Den är hemma nu igen. Ja. Här inne, jag tar matteboken allra sist. Ni får se den sist. Ja. Jag har tagit hem mitt mattekollegieblock. Det rutandet jag har öppnat. Här, jag hann inte jobba i den någon gång. Ni ser. Helt tomt. Och ingenting på första sidan. Helt tomt. Ja, det står Simon AHV18. Ja. Mitt mattekollegieblock hann jag aldrig jobba i. Så här ser den ut. Ja. Fint. Ja. Och sen tog jag hem mitt lilla räknehäfte. Ser ut så här. Simon K. Matematik AHV18. Ja. För nu går jag i årskurs 3. Snart går jag i 4. Så här ser det ut rutat här inne. Ja, fint. Ja. Och lite matte här i, som ni ser. Ja. Så här är den. Det hade vi också på Ringsberg. Ja. Och här hade jag då mitt räknehäfte. Från 2:an. Och så upp till 3:an lite. Ja. Så här kunde det se ut inuti till exempel. Med matte och det. Ja. Så är det. Jag kan hitta en tom sida hur det ser ut. En tom sida. Men jag gjorde lite massa sidor i den här boken. I det här häftet. Så här ser det ut. Ja. Mitt räknehäfte. Som jag fick i 2:an av dig Helene. Om du sitter och tittar på den. Jag tror inte du sitter och tittar på den. Men så här ser den ut. Fint. Ja. Det är blått. En av mina favoritfärger. Fint. Så har jag en till. Och det är det här. Den fick jag nu i 3:an. Ja. Och det står Simon K. Matte AHV 18. Ja. Så är det. Och här var det när jag jobbade i matteresan nummer 1. Såg det ut så här. Ja, det ser bra ut. Så finns det rätt tomma sidor i den här boken också. Så här kunde det se ut till exempel inuti. Ja, rutat. Ja. Fint. Den ser inte sliten ut. Jag hann inte använda den så mycket, men hösten använder jag rätt mycket. Ja. Så ser det ut. Fint. Då har jag visat upp mina räknehäften. Nu ska ni få se. Här var mattemappen. Ni ser. Ja, nu ska inte jag använda den mer. För jag ska ta matte med på Kungsmat. Nej. Och här är då matteresa nummer 2. Ja. Nu ska vi se. Oj, oj, oj. Så här kunde det se ut. Till exempel i boken. Ja. Mattebok. Mattebok. Matteboken. Mattbok. Ja, matteresa nummer 2. Ja. Så är det. Ja, matteresa är en resa i matematiken genom det tydliga, luftiga siffror. Ja. Så här ser det ut. Så, nu har jag tagit hem mina matteböcker och häften och mina mattegrejer som ni ser. Fint. Ja, då ska inte jag ha matte med på Kungsmat. Det beror på hur det ser ut i 4:an, hur praktikplatsen här kommer vara och hur det ska se ut nu på grund av dessa tider. Ja, nu när jag blir filmen, det ska jag sommarlov först. Ja. Ja, men då får jag tacka för er som tittar på den här videon. Säger jag gilla och kommentera. Prenumerera så blir det en del som ni alla säger. Ha det bra. Vi ses i nästa video. Hej då.